CEGR står för Cooled Exhaust Gas Recirculation och är en vidareutveckling av den EGR-teknik som utvecklades i USA på 70-talet och som vi lite till mans känner igen från äldre bilars EGR-ventiler. Den här tekniken bygger på att en del av avgaserna kyls ner, blandas med insugningsluft och förbränns ytterligare en gång. Så här. Och så här. När avgaserna återförs till insugningsluften en andra gång reduceras kväveoxiderna. Däremot reduceras inte antalet partiklar i denna förbränningsprocess. De filtreras istället bort i steget efter förbränningen med hjälp av ett speciellt partikelfilter. För att inte täppas till måste detta filter regenereras, brännas av, genom att diesel tillsätts avgaserna och filtret hettas upp till 400–700 grader Celsius. Regenereringen bränner dock inte bort alla partiklar. För att få det helt fritt från partiklar måste filtret rengöras av en auktoriserad firma. CEGR-tekniken reducerar däremot inte bränsleförbrukningen eftersom en del av avgaserna återanvänds i förbränningen, vilket leder till en ineffektiv förbränning. Så sammanfattningsvis. Fördelar med CEGR uppfyller alla krav på reducering av kväveoxid och partiklar enligt steg 3B104 interim. Behöver ingen DEF-vätska. Nackdelar med CEGR. Behöver partikelfilter. Filtret rengörs genom upphettning. För att få filtret 100 fritt från partiklar måste det till slut rengöras av en auktoriserad firma. Tekniken ökar behovet av kylningskapacitet, minskar inte bränsleförbrukningen, ökad känslighet mot lägre dieselkvaliteter.